Ja, nu ska vi göra en liten inspelning här. Och jag ska spela in en låt med, jag ska framföra en låt ifrån Joe Satriani, ganska erkänd gitarrist i sina dagar. Låten i sig heter Always With Me, Always With You. Och jag tänkte framför det också på gitarr och en gura så. Den ser ut så, det är kropp där och en hals där och ett stall där och lite tjuvar där uppe. Det ska nog funka. Här har jag ett hjälpmedel som kallas plektrum. För er som inte begriper bättre. Jag ska rikta in kameran här så jag för att där ja, det kan bli trevligt. Så vi kanske ser en snäll spelar typ så här. Ska jag koppla igång grejerna här och så. Sätter på förstärkan och alltihopa, så ska jag sätta på kompet med. Är ni med mina vänner? Nu kommer kompet. Mig. Och hoppas att ni har haft det trevligt, mina vänner.